hope a blue launch pad for some digits. Yeah. انا وقت بالبيراميد دي اسليا That's what you get Fuck you up on some stash up the island Strong damage. The challenges. Damage. Yeah, it's just nice, but hey. Man får ta två vapen igen. Nej! Jag gör bara en gång. Varför? Vänta, vi gör bara... Varför alla? Det är så här ösen som är... Det är så mycket med det. Varför? Ik zal niet eens museum. Snipa. Det är enkelt.
charge. Oh, vad bra låt. Jag vill ha en charge. För det är väl ett träd eller vad? Jag är redan bra med charge. Men varför vill du ha den? Jag vill inte den. Den. Vill du det är bra. Du ser jag något annat box right? Challenges? Vad sa du? Challenges? Ska du göra challengers? Ja. Varför det? Jag vill levla. Okej. Okay. Och få styles och så. Hur mycket vi också har det nu? 470. Så sporten är så bär för sig gifta han när han går i champion. När han är champion ska jag spara till att gifta han. Alltså jag hör inte dig. Han har skapat. Alltså, vad? Tretton hoppare. No stop. Nej! Aj! Nej! Jag vill byta short. Varför vill du inte byta? För att jag vill också, jag vill träna med dig med George. Varför vill du träna dig med den? Vad sa du? Varför vill du träna dig med den? För att jag är inte bra med i matcherna. Oj, jävlar! Det är så mycket fint. Du kunde döda mig, Edita, och döda jag frös där. Och reload. Så. Hoppa. Oh, man. I reload the charge. Det tar jättelång tid att reload the charge. By two side. I'd say to side. Tonight the strike of all steal or stuff again. Hallå, varför är det potatis? Varför finns potatis? För att äta. Vad tror du det? Jag flint nog. Om jag har 9 HP, vad tror du? Absolut, sant. Sant, jag också. Bye, bye. Det känns som... Förstår.
Cloud Doctor bakom. Can Subox fight? Renegade, go, run, go, go. Let's run that till somebody else is challenged. Okay. This is the way to your challenge, huh? Okay. Kul. Så jag måste bara ska skin soft power. Ja, gillar du inte den dansen? Nej. Jag gillar den. Jag vet inte varför jag köpte den heller. Men du har inte den. Even mean some by your side. Ha? Jag måste förstöra sju båtar i Craigie. Hur mycket båtar fanns där ens? Ska du hämta alla båtar först, eller? Where to see you just smile, I want you to fly. Men hur kan du försöka? Fanns det sju båtar där, eller vad? Jag vet inte. Power to see you just smile, I want you to fly. Här kommer nya challengers. Nej, det är week 2, va? När kommer den nya challenger efter? På torsdag. Okej. Så mycket challenger har du? Jag vet inte. Du... Jag vill bara förstöra båtar. Jag vet inte om det är motorbåt eller båtar. Du kan testa båda. Ja, det räknas på alla båtar. Jag tror inte det funkar på båtarna då. Jag har redan gjort 4. Va? Har du förstört 4 båtar? Where to see
You just smile, I want you to come. Det är en till. Hur menar du, va? Hur menar du, va? Alltså båt, båt, kanot typ. Jaha. Alla båtar räknas utan motorbåt. Men kan jag få en mini? Jag kör flashers. Jag försöker leta efter båtar. Så när där menar du att jag ska marka? Jag är klar. Menar du sån där eller vadå? Nej, inte motorbåtar. Jaha. Jag sa ju det. Åh, jag måste öppna en sån... Knock! Läm igen, jag kan leta. Gud, han hade epic scar. Jag pushar bort dit för jag måste öppna henchman-kistan där. Fan, så jag har henchman-kista där. Typ. Woke up in a hurry. Snälla mythic. Nej. Ska vi hacka dem? Jag orkar inte döda dem. Oj jävlar! De har aimbot i vet. De skjuter ju igenom när jag sitter i båten. Jag är död. Alltså jag är död också. Aj också! Skojar du? Ingen musik. Jag måste... Ah! Jag har 10 HP. Det finns en här också, men jag tar den. Alltså, bättre healing. Dumma hajar. Oj, vänta, vart är båten? Vart är båten? Menar du vi ska gå i cirkeln, eller? Nej. Hål. Säg inte att hajen sprängde vår båt. Nej, här var den. Den var bäll. Vänta, jag vill också hoppa på. Jag vill också. Här är den. Ja, det är den jag på den. Okej, vänta. Ska jag hålla den så länge som du står? En till där, en till där. Nej, jag kan ju inte se den. Flopper, får jag äta den? Jag tar den? Flopper. Okej. Okay. Du kan ta den här. Jag äter den. Hattar du flopper också? Jag kör för alla. Jaha, okej. Okay. Det var någon där. Men jag äter den. Ät chillfisken, jag tar den guldiga. Det fanns fiskbollar här också. Här. Ja. Men skjut på den! Jag tar den, du kan... Eller, vänta, jag vet inte, vänta. Vänta. Jag äter båda då. Vi äter på den där slöfisken som vi nu dör i stormen. Vänta, jag tar biggen här.
Kan du vänta på mig, Liam? Kan du vänta på mig? Jag tog en big. Allan, du får äta den. Varför det? Den är god. Okej. Oj. Allt är bra. Det här blir något. Sluta. Sluta. Det här blir något. Sluta. Har du mini? Nej. Oj. Vänta på mig. Vänta på mig. Herre, varför åker du? Därför att jag tog en guldkart. Men vänta, vad hände? Jag råkade droppa min shot igenom. Droppa mat. Jag har inget. Jag splittrar allt mitt. Oh my. Jag är ett HP, prick ett HP. Oh my. Make it over. Oh, just det, jag behöver mall ut här. Jag tycker att du ska bygga en box istället.
De var inte med heller va? Oh no, de var kontrollspara. Det är folk för ett kort så. Ja. Nej, ska du göra det eller? Ska du det eller? Ta droppet eller? Nej, det var inte. Ta den andra droppet då, typ bakom det eller något. Stormen kom. Och fiskarna är där. Du kanske kommer att få en mäktig där, Rille. Men fiskarna öppnade den redan. Va? Herre? Jag såg dem öppna den. Let's see. Fucked up. Fucked up. It's about to go down on time. Going on in my head right now while I manage to hide. Nice. Noise. Noise. Ja, jag vill ha det port först. Inte port först. Nej. Jag behöver inte. Du kan lägga den in i den andra port. Alltså. Don't go down. Pusha dem. Vill du inte ha en vinst eller? Men de går bara, de bygger inte. De är två, jag är en. Och de såg mig inte. Då kan du bygga ändå. En minut. En minut. Stör inte SMG'n, eller AR'n, eller ta. Vad är det där för musik? Skjut. Vill du inte ha den? Jag vill den inte, men du vill ju. Nej. Om jag klatschar. Nej. Hejdå. Jag måste ut med Bella. Hejdå.
Kan du spela sen? Nej, jag vill inte. Okej. Okay. Hej då. Hej då. Det är sjukt. Köra. Abi. Okej, nu ska jag gå för noscope. Jag menar, nu ska jag gå för noscope. Och det går åt helvete. Nu ska jag gå för noscope. Headshot. Wow. Gör alltså. Hallå. Tränar du på dina... Hallå? Hej. Ja. Vilket skin är du? Jag. Sa till mig. Vilket skin är du? Den där... Men du kan kolla på. Jag vet inte vad den hette. I wipeskvällen. Kan man ta vilken vapen som helst eller vadå? Ja. Jag menar jag bara guldiga vapen så ja. Jag tog blå pump cracker. Au! Han hittade mig. Ja. Okay. Vilken skin är du? Jag är Aura. Jag har också det. Jag lägger på mig också. Vilken server jag har? Va? Vem är leader? Park leader. Jaha. Det är nog... Eller, står det inte? Jag kan titta. Vi är bäst eller något. Ja, wipes clan. Ja. Jag har ängel. Nej, han är svensk. Jag är med i hans klan. Och min kompis ville komma med i den klanen. Men det som var så dåligt var att han kör ju på Xbox. Jag kör på PC. Och egentligen så kör han också på PC. Men han där har han ingen dator, eller han har en dator, men han har inte laddat ner på mig till det. Går det inte ladda väl? Jo, men den laddar, alltså det har gått 2 dagar och han är på typ såhär 50-någonting%. Ja. Han har jättedåligt internet. Behöver man köpa PC eller vad? Och join och klänna? Nej, men han är bra på... Han är inte bra... Han är inte så bra på... Bättre... Xbox. Jag är också klänning. Vad kör du på? Jag kopplar in bara... Vad heter det? High-end-bordet i min PC.
Och kanske på PS4. Samma här, jag kör på både PS4 och dator. Alltså jag är ett HP. Alltså jag är ett HP. Sen så går jag runt och kan bara bygga. Man kan bygga utifrån vapen, det är sen. En del. Ja. Jag har bara ett HP. Döda mig där! Vad kör du på nu? Kör du på PC? Nu kör jag. Ja, nu kör jag på PC. Mitt aim är dåligt på PC. Min shotgun aim. Han som vill joina. Han. Jag har party. Eller? Oh, nej, jag är inte party. Vem är party i det? Vad? Va? Du. Why best eller något? Vänta, vem är för dig? Why best eller något var det här? Va, oh, oops. Oh, nej. Snälla. Har han inte mick? Eller har du inte mick? Jo, han har en mick. Det var det att... Vet du, han hör oss inte. Så att jag kunde inte hjälpa honom. Men de andra då har de inte en mick. Jo, de... Alltså, varför inte? Den här Devik... Som är min kom... Han har mick. Bara det att... Den... Han laggar så mycket igen, alltså. Vill du omvända mig? Va? Vill du omvända mig? Hallå, vill du omvända? Då? Vad sa du? Vadå? Vill du omvända mig? Ja, det vill jag. Jag ska gå här, vän. Jämna en BHM-app. I BHM-fight. Här ja. Vilken level är du? 55. Var redan? Jo. Har du gjort alla din challengers? Eller vadå? Ja. Men jag har Jag köpte stora Battle Pass. Och så... Blå år. Grappler. Och en epic pump. Okay. Och jag råkade upp score. Jag lägger sönder, jag kan inte bygga en. Jag råkar gå upp hit. Alltså hur många är ens... Det kan inte vara 5 personer i den här creativen. Det är typ 15 som har joinat. Minst. Ja, man kan bara vara 13 i en creative. Men fortfarande. Nej, varför inte? Så jag lägger sönder just nu, jag ramlar ner. Tjena boys! Eller Axels, alltså Falsterbos kompis. Hallå? Men Axel. Tjena.
Falsterbo. Vet du vem det är? Falsterbo. Nej. Jag har en Falsterbo. Jag har addat han. För länge sedan. Ja, vilken värld kör ni på, boys? Det har jag. Vilken värld kör ni på? Alltså jag lägger sönder just nu. Jag vet inte vad händer. Och jag ramlar ner eller vad? Guess, vilken värld är ni på? Det har jag. Vad vi har jag? Vad sa du? Det har jag. Vilken av dem, ditt två stycken? Av vi två stycken, vi var inte. Men vi won runners. Ja, vi won runners. Vi kör den här rundan, sen hoppar vi in i den där det är massa folk i. Ja. Och nu är det fel. Ja. Alltså jag lägger sönder. Mamma här. Nej! Aj. Nu gick du upp. Ja, jag editade ut mig en annan väg jag hade byggt. Så att jag gick bakom. Alltså jag ramlar ner. Jo, och jag filar. Ja, men seriöst. Jag guess jag går bara in ner och tittar. Ja, vi ser att det var alldeles gott. Jaha, du hoppar in i min box. Ah, yes. Vem var han fighten? Han. Ska vi joina de andra eller? Nej, vi kan köra lite. Kör du på PC eller? Ja, jag kör på PC. Och han andra? Kör på PC då, fast okay. Han har kopplat in en keyboard. Okej, jag kör på kontroll. Det är så bra. Min edit är så dålig. Eller, ni kör boxverket för det. Jag kör på kontroll. Jäklar, vad händer? Ja, jag tänker... Vänta. Varför lägger jag så mycket? Vilken server har partleader? Här är killar! Ska vi köra en boxfight? Okej. Det är bara att ta bara. Jag öppnar en boxfight map. Det är någon inte. Det är ingen här. Jag öppnar. Jag tittar vem som är här inne. Vad heter ni, boys? Verkligen. Jag heter Viggo. Vad sa ni? Viggo. Men alltså på Fortnite. Ah, Mackandalle. Ah, Mackandalle. Okej, var är du någonstans? Jag är inne i den där det är två. Okej, vänta. Adam. Vänta, vi behöver inventoriet. Minisen är inte ägg. Vem är han? Mamma.
han, det var jag som... Jag lägger sönder. Jag lägger aldrig sönder. Så, jag har 500 ping. Får du 500 ping? Vad är det högsta du har haft i ping? 5000. Jag har haft... Va? 50 var... Högsta jag har haft, det är 1100. Jävlar. Är det nice att ha så mycket? Nice? Vad menar du med nice? Alltså... Vill ni, alltså vill man ha det? Ja. Alltså... Vill man ha det? Man har skit eller något. Jag just nu lägger jag på 4. Nu lägger jag på 3. Nu lägger jag på 6. 8. 2. 3. 2. 1. 2. Vem är det som tittar på TikTok? Inte jag, boys. Jag lovar. Inte jag. Jag har inte TikTok än. Ja. Ingen med. Nej, jag lägger inte upp. Ingen med. Och då blir stormen. Vem var som blev där? Jag. Och vem var som vann? Jag vet inte, Falsterbo eller något. Det var Falsterbo, okej, det är min vän. Okej, nu, vart är du? Var bor ni någonstans? Tjena. I Sverige? Du hör dig. Prata, Magdala. Jag vet inte varför jag alltid kommer med noobskin när jag... Hur går det för din kompis? När jag så jävla vann. Hans mick. Och han lagade sönder så att han kunde inte spela. Tror jag. Kom igen. Kom. De kommer bakom dig. Ja, men han kör egentligen på dator. Och han körde på Xbox just nu. Okej. Varför lagar jag så mycket idag? Är det någon annan som pratar? Ja. Det är massa som har joinat. Ja. Samrollen. Ska det? Ja. Det undrar jag med. Kanske dina kompisar. Din kompis. Eller... Ja, min kompis. Alltså kompisar. Jag är fan inte med. Alltså, jag är fan inte friend med dem. Så. Knovligt. Jag ska bara göra en sån här. Vad vill du? Det tar typ 5 minuter. Ja, okej. My gosh. Men jag hör inte dig, Agge. Jag hör inte dig. Nej, men jag vet. Jag hör en svacka med mig. Kan du sända på något på mig? Okay. Jag tar med er då. Nej, ja. Jag måste gå och duscha så du kan träna på något. Står här. Ja, så att jag hallå, Agge, lyssna på Teo. Jag Macadelli, Macadolla. Det är bara aura, vi bara mår. Ja, okej, nu ska jag ta dig, jag bara... Jag vill inte komma med. Älskar jag, du kommer på mig. Alltså, kom igen. Varför skjuter aldrig min AR? Eller... Alltså, du har så jävla tur.
Du har så jävla tid. Hur många har mick i den här creativen? Jag har. Jag också. Men Erik, jag köpte den. Jag har den här Vibes-clan. Är det Vibes någonting? Men någon kör 2v2. Döda inte mig, boys. Döda inte mig, döda inte mig, döda inte mig. Ej, döda inte mig, döda inte mig. Vem är det som bygger här vid mig? Agge, döda inte mig, jag kommer liva. Har jag dödat mig? Ja, men du håller på att bygga ju. Ja, men då kommer du ta mina väggar och sånt. Skit i. Vem är det som bygger vid mig? Vänta. Vem är det här? Inte jag. Hej! Asha. Jag har ingen vapen. Jag har vapen. Okay. Vad ska du göra? Nej, är det. Okej, du får döda mig. Ja. Det där var min. Det var min. Det var min. Va? Jag tror den var min. Du, visa din edit. Vart är du? Ja. Ja. Där. Kan vi se min edit? Ja. På en sån här pyramid. Ja. Okej, på en pyramid. Så att vi kan gå inte klimma. Och du körde på en edit, va? Ja. Jag tänkte väl. Skulle du kört på PS4? Jag skulle ha mig. Men ja. Det här är mina. Vad är det? Vad är det som är sånt där? Jag tror att ni vill ha alla sånt. Jag tror att ni vill ha alla sånt. Kan du inte se en golf snabb? Jag kan inte se golf. Här då. Ja! Jag kan inte bara gifta mig 500 V-bucks. Ah, okej. Okay. Start the pack. Och det står på den här golven. För att jag vill se om det jag kan. Bara 100. Jag brukar få 500 minst. Nej, det går inte. Det är för sent. Men vänta, igen, den sista. Kom igen. Men jag kan göra ju metall. Eller kan det går inte typ. Jag råkar göra så där nu. Vem är det här? Vem är det här? Jag dödar honom som PC. Jag sa jag dödar honom så får jag se. Nej, jag vill pickaxa han eller hon, jag väntar. Det kanske det kanske är de måste hoppa ner från tornet om det är du. Och om du ens är. They don't is crack. Ja, jag ska också köpa back. Ut inte han. Ha, är det. Rolle eller Jonte i du är bra. Jonte eller någonting, du är bra. Seriöst. Var kommer alla folk ifrån? Man Fortnite. Jo. Det var så här 3 pers i det här. Sen blev det 4 och nu är det 7. Jag har ingen vapen. Jag vill inte. Jag vill inte. Varför inte? Ja.
Jaken. Men bort med dig. Hur mycket är vi i den då? Skit vad det är. 1, 2, 3. Vi är 7 personer. Vi kanske är 4 vid 3. Va? 4 vid 3. 3 versus 4. Döda mig den som vill. Alltså jag lagde sönder, jag kan inte edita. Jag kan inte edita. Jag testar om det gör det osynlig. Det ska jag också testa. På en pyramid. Det går bara med metall. Den behöver ha 10 HP. 10 HP? Eller 10 eller 9, 8 eller något. 1 också. Eller vad som helst. Mindre än 10. Jag gör mindre än 10. Det har den hela tiden. Va? Har det? Ja. Nej men alltså inte hela, alltså hela tiden när jag dittar. Nu kan vi köra 3 vid 3. Hur kan jag göra den här 10 HP? Jag tycker det är enkelt, ja. Jag ska göra det bara att spamma. Det är bara att spamma. Ja. Men vad? Det är bara att spamma. Men vem förstörde min pyramid? Jag ska gå och äta mat. Om det är någon som heter Wives någonting som börjar prata, säg du att jag är och äter mat. Hallå, kan du höra mig? Om någon pratar kommer jag ge han.
Tjena. Hej. Hej. Alltså du kan få köra något annat om du känner för det. Jag kan liksom inte. Jag måste göra min grej med min kompis till lön. Vem är den här andra killen? Vet han? Hamme. Hamma. Ja, men jag kommer snart. Hejdå. Jag är här. I'm here. Mm. Jag kan spela nu. Ja. Jag skulle cykla med min kompis egentligen nu. Men han skulle tydligen cykla med någon annan. Så att... Mm. Hur mycket är vi creative nu? Vi är bara tre nu. Vill du köra duo? Men jag vill köra lite du. Okej, ja. Vänta. Vem är, känner du den här killen? Vad säger du? Känner du den här killen? Som vi kör med. YBS eller något. Jag känner inte han YBS. Vad var det som dörde alltså, mig? Vi kan köra lite. Jag vill bara köra lite till creative. Så att jag kan köra. Vem är det som pratar nu? Jag. William. Hallå. Ja, snart. Hallå. Jaha, jag tror det var auran. Vibes. Vem pratar? Jag vet inte, jag fattar inget. Mamma. Han som fick mackandalle. Jag ska försöka göra en osynligt. Titta. Alltså jag fattar inte vilka jag som pratar. Förut. Vad? Du gjorde det med trä förut. Just det. Eller vill ni köra boxfight då? Eller så, nu ser vi inte. Vill ni köra något? Jag kan inte göra när jag står på den här. Nej. Jag åter fingrarna. Du, hamma för minuter. Kan du få mig flyta i luften? Sa du? Kan du få mig att flyta i luften, hamma för minuter? Jag vet inte. Jag vill testa kort. Du försökte det med mig förut, Hanna. Du kan stå där. Vad ska du stå här? Här är ju. Där. I mitten där. Här.
Okej, okay, det var länge sedan jag gjorde det. Jag kan få en liten stund var det. Det vill. Eller, jag har aldrig tränat. Jag vet, men jag har aldrig gjort det. Jag kommer hit så då. Nej, men nu vill. Men vill du köra sån års? Jo, det kan vi. Ja. Har ni sån års mapp? Ja, jag har en bra. I have a good one. Är ni friends eller? Kan vi köra, eller kan vi köra box fight? Okej. Okay. Ska vi köra den här då? Ja. Ja. Det är inte så bra som det vet. Och jag kommer sten då. Jag kommer dö färdiga. Ja, jag kommer göra det. Hej, du. Nej. Jag kommer bli mycket. Jag kommer dö. Okej, kan du bli tyst nu? Mycket. Okej. Vem är det som pushar mig? Ah! Redo. Det är Mackendal. Låt mig också komma in i festen. Nej, inte nu. Jo, jag vill vara med i festen här. Fest. Jag trodde det var min. Hejdå. Hur? Han är bäst. Nej, det var min del från början. Så, nu är vi också kommit med i fighten här då. Alltså sluta, varför pushar någon mig när jag taggar någon till typ 100? Det är kul. Jag vill se typ alla skott. Nej, Hubbe skulle kunna cykla med någon annan. Nej! Pappa! Vad vill du? Jag är sämst. Nej, du är inte sämst. Varför går det inte? Jag behöver hila. Vad händer? Kom igen! Vad tog du den här väggen då? Jag är ett HP. Vibes någonting nu. Vad heter du? Vibes Minty. Eller vad heter typ? Jag heter William. William. Ja, oh, just det, William. Du kan kalla mig Ville annars. Bra. Ni kollar hur snabbt jag bygger i mig nu. Jäklar. Jaha, jag stod och fullt. Jag hade fullt upp på att titta på dig, men kan du? Hur headshotade du mig där? Vänta. Fischen. Det står att det bara är två stycken i den här creativen. Ja, nej, tre. Visst är det två. Varför går det inte att resetta tillbaka? Nej!
Det är spännande finalkamp. Hej där. Vinner. Jag dör. Rille. Eller Hanna. Och vad hände? Nej, så missar den. Jag visste det. Trettio, vad är det med skjutningen nu? Mitna, so. Mitna, yum. Oj, vad är det? En snabb utgör från min tajamort. Ja, nu ska jag bygga in mig. Vänta, paus. Vänta, ingen dör av mig. Vänta, så, nu kan jag dör av mig. Din alla shotgunskott. För att jag är bra aim. Alltså, nej, Wille. Nej. Hur tog du den här väggen ens? Jag hade den från början. Jag hade den från början. Va? Nej. Jag byggde den väggen Wille. Från början. Wille, nej. Jag tackar dig. 170. Och så du one shot. Och du bara sätter in världens snyggaste one-pump. Alltså, sluta. Det är kul. Det är bra, kid. Han som försökte komma in i klanen. Alltså en kompis. Är du wipes? Är det Wille? Ja. Min kompis försökte ju komma in i klanen. Ja, ja. Och så berättade jag för dig att du hade gjort en trägrejsmojs osynlig. Ja. Ja. Och då sa han att han som är världsbäst på att edita har inte ens gjort det. Så du är världsbäst. Kompis har typ en bot. Han när någon launchar. En launch är iväg. Han lägger typ alla i luften. Han har typ mongol aim. Oh, jäklar. Då har han bra aim. Hans edit också. Hans edit är så bra. Du kollar inte på mig än. Du kollar inte på mig där. Jag har inte aimbot. Jag kollar visst på. Jag kollar kanske inte mot dig. 4-0-0. Jag äger mig fan. Jag äger med det. Jag brukar döda alla mina kvittar. Ja, god. Alla kallar mig min kompis aimbot. Han
Jag kommer så. Där satt jag inte alltså, min shotgun på. Vart är ni? Åh, jag skulle Vi går runt. Här, försöker döda som varandra. Skit. Oj. Nej. Och jag var one shot. Jag var one shot. Det gäller sekunden, millisekunden där. Jag kan du droppa din shotgun? Droppa din shotgun nu. Nej. Nej. Snälla droppa din shotgun. Okej, nu ska jag börja snabbt igen. Men tänk så här, då kommer de bara låsa. Denna. Hej. Vad händer med golv? Jag vet inte. Det här inne nu. Jag vill också vara med i festen. Alltså han är one-shot, dör han nu, snälla. Jag taggar han 100-100 för. Asså! Döda ni varandra? Det är perfekt. Nu måste jag heala. Alltså det här vill shotgunen och göra grann. Jag måste bygga en vägg. Nej! 6-0. Vad är med? 6-0. En enda gång. Alltså, vi behöver döda han nu. Ingen har dödat mig. Ni får inte teama dock. Spamma. Vi teamar! Okej. Nu får jag. Nej! Spammer! Alltså jag pussar bara han. Ah, varför sprayar ni på mig? Rita! Ja, kom in! Lyckas! Ja! Nej, han är jättelåg, han är låg, han är låg, han är låg. Jag är full på allt. Va? Jag tackar dig 100. Ja, jag fick 50 kilo så äter jag en starfish. Okej. Inte längre. Äntligen dörde jag dig. Vill de köra typ duo eller typ squad eller nåt? Jag. Jag är lite bakom dig. Akta. Okej, skjuta. Jag är in i zonen. Lite bakom dig, fyll bakom dig. Ja, över dig, över dig. Över dig. Han är över dig. Han är bakom dig. Edita. Nej, skoja. Reset the box. Jag sa reset the box. Han har healat. Om jag förlorar denna, Jason. Nej, Jason. Jason. Han var one shot. Alltså, du sköt upp för mig. 3 HP. Jag är fem, du kommer gråta nu. Oh my god. Är det bara jag som trodde att jag skulle dö där? Ja.
Nej. Jag får upp ett skud där. Åh, men... Åh, vad? Ja. Nice, Allan. Ja, varför då? Ja. Allan, du är bäst. Allans kebab. Va? Alltså, du har kebab, seriöst. Jag spelar med dem. Jag har ingen healings nu. Jag tänker inte duscha. Och... Och så... Jag tänker dig först 100, 46, 100 och sen 100. Hur mycket skill hade du? Jag hade healat jättemycket för att jag tog en av Mackan Dahls heal. Jag Mackan Dahl faktiskt. Skandal. Okej, men efter denna kommer jag köra lite typ duos eller squad. Squad. Laser. Varför har vi redan gått in av arena när jag inte sköt? Både stanna på mig! Vad har jag gjort? Jag vet inte. Du har nästan dödat mig. Dödat mig. Men jag har dödat mig dock. Behöver inte döda mig. Alltså jag har 100 match på vad man kan göra. Jag snusar min alla match nu. Jag har ingen match. Alltså, vad vill ni? Jag vill att du ska dö. Är du mot dig eller? Alltså han är snabbare, vad skjuter du på mig? Why one shot? Ta de här. Och hela nu, jag tog hans min nya hela nu. Så nu har jag 50. Vad är du? Ja, där är du. Okej. Snälla, gå inte iväg nu. Alltså, jag är mycket lågare än dig. Hur mycket HP har du? Hamma. Jag har 50 skilt, 50 HP. Och jag har ingen match. Och han har 50 skilt, 95 HP. Ja, vi har likadan. Nej, nu har jag 55. Okej. Okay. Escape on mat. Oh, han hade mat. Yes. Okej, leva. Vi kör kort. Jag vill leva nu. Nu kör vi lite. Vi kör något annat. Vi kör lite typ squads eller duos. Jag vet inte. Vad tror du?